Ja, hallå. Ja, hallå. Hej, vet du? Niklas. Hej Niklas, vad har du för svar till mig? Tölp. Okej, okay. Jag säger bara så här. Jag måste bara tala om en sak nu. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och det är direkt sändning, då kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och om du... jag säger så här, vad har du för svar till mig? Tölp. Tölp? Tölp. Vi provar. Nej, det var inte tölp. Det var inte det, va? Det var på det igen. Okej. Okay. Hej på dig. Tack så, hej. Okej, okay. Om det inte är tölp, vad är det då? Okej, okay. 099-317-17 är det direkta telefonnumret till mig. Nu står jag bara och väntar. Jag säger det, jag har mensvärk. Okej, okay. Det är direkt sändning, då kan jag få som helst sen. Och jag säger det, det där var nog tittarrekord kan jag säga. Färre än 6 bokstäver, 50 000 kronor är alltså, har jag min jackpot just nu. Jag har mensvärk, jag säger det än en gång. Du vet ju nu att det är direkt sändning, då kan vara som helst sen. Men nu skippar vi det. Nu har vi nytt på gång här. 099-317-17 är det direkta telefonen till mig. Och nu står jag bara och väntar på min nästa tävlande.